I den här filmen ska jag prata om de källkritiska kriterierna. Jag heter Kristina Alexandersson och är ansvarig för digitala lektioner som Internetstiftelsen har tagit fram. Det här materialet har vi tagit fram för att du ska kunna jobba med källkritik med dina elever. Och vi har tagit fram det för att det ska finnas konkreta förslag på hur man kan jobba med de källkritiska kriterierna. Om du gillar den här lektionen så vill jag jättegärna ha en liten tumme. Och vill du få fler filmer från oss, ja, då kan du prenumerera på Internetstiftelsens kanal. Vill du veta allt om digitala lektioner, ja, då ska du prenumerera på vårt nyhetsbrev. Och det finns länkar där under filmen, så kolla in dem. Men nu kör vi igång med de källkritiska kriterierna. Du har säkert hört talas om de källkritiska kriterierna. Vi brukar hänvisa dem hela tiden när vi pratar om källkritik. Vi pratar om ifall källorna är äkta eller inte. Det vill säga, är källan vad den utger sig för att vara? Vi brukar titta på källornas tid. Alltså det vill säga, när skapades källan? Och framförallt, när skapades den i förhållande till den händelse som den berättar om? Är den en beroende av något annat? Alltså är källan oberoende eller beroende brukar man prata om. Och ifall, då tittar man ju framförallt på ifall det är en primärkälla, en sekundärkälla eller en tertiärkälla eller vad det nu är för något. Och avslutningsvis, bland de källkritiska kriterierna, så tittar man på tendens. Det vill säga, finns det någonting som är vinklat eller har källan en viss åsikt eller en ideologi eller en idé som driver den? Och allt det är ju viktigt när man gör en källkritisk granskning. Vi använder dem i vår lektion, en introduktion till källkritik, för att du ska liksom få undersöka faktiska digitala källor. När vi pratar om de källkritiska kriterierna så blir det gärna abstrakt och långt ifrån internet. Och anledningen till det är ju för att de egentligen uppstod i historieforskningen. Och när man skulle ta reda på ifall saker som man berättade om som hade hänt för länge, länge sedan var sant eller inte. Men man kan använda dem även när man granskar källor som man hittar på nätet. Och nu har jag berättat om de källkritiska kriterierna. Så du vet ju att man ska titta på ifall källan är äkta, när den är skapad, det vill säga tiden. Och du ska veta ifall den är beroende eller oberoende. Och du ska titta på dess tendens. Så jag tänkte att låt oss titta på en riktig källa. Och så granskar vi den utifrån de källkritiska kriterierna. Och vad kan jag välja för källa? Jo, men jag väljer en källa som är helt digital och som har sitt ursprung på internet. Och som handlar om internet. Vi på Internetstiftelsen gör nämligen varje år en undersökning som heter Svenskarna och internet. Den kommer ut årligen och det har den gjort länge, länge. Så man kan använda de källkritiska kriterierna för att granska den källan. Och det första man tittar på är ju, är den äkta? Är den vad den utger sig för att vara? Och då måste man tänka sig, jaha, vad utger sig då svenskarna och internet för att vara? Det enklaste sättet att ta reda på det är genom att besöka sidan svenskarnaochinternet.se. Och där kan jag läsa att det här är en undersökning om svenskarnas användning av internet. Det är en statistikundersökning, det är fakta. Ja, jag kan nog dra slutsatsen att den är faktiskt vad den utger sig för att vara. Det vill säga en statistikundersökning om svenskarnas internetvanor. Så det första kriteriet har jag nu testat. Låt oss då titta på tiden. Ja, när skapades svenskarna och internet? Den frågan kan man ju svara på flera olika sätt. Antingen så tänker man sig att man tittar på den undersökningen som rör det senaste året, det vill säga den från 2018, eller den som kommer i år 2019. Ja, då skapades ju den 2018 eller 2019. Och allt det kan du läsa om på metodsidan. Där står det precis när undersökningen gjorde, precis när vi publicerade den, så du kan förhålla dig till ifall källan är aktuell eller inte. Och på så sätt har du granskat tidskriteriet. Nu ska vi titta på det tredje. Är det en källa som är beroende eller oberoende av någon annan? Och även där får du ju då gå in på metodsidan och titta. Och undersöka hur genomförs den här undersökningen?
Vad är vi beroende av? Vem genomför undersökningen? Gör vi det själva på Internetstiftelsen? Och nu kan jag berätta att vi har ett undersökningsföretag som hjälper oss att göra intervjuer och enkätstudier. Och de har gjort det en längre tid. Så vi är ju indirekt beroende, men de är också beroende av oss och vår finansiering. Utan det hade det inte blivit av. Så man skulle faktiskt kunna säga att svenskan och internet är en primärkälla. Det är en förstahandskälla om hur svenskarna använder internet. Så nu har vi checkat av det villkoret också. Och nu är det då fjärde. Det som är det roligaste villkoret eller kriteriet att titta på, nämligen det som handlar om tendens. För som jag ser det så finns det ju inte en källa som inte beror av tendens eller att man har åsikter eller synpunkter om saker. Och det är ju även så med svenskan och internet att den beror av vår åsikt eller vår vision och vår mission och vad vi vill med internet. Och det kan man kanske inte hitta på svenskan och internet, utan då måste man faktiskt gå in på internetstiftelsen.se. Och så får man läsa på vår sida om vilken vår vision är. Och där står det att vi är en stiftelse som tror på internets möjligheter. Och sen får man ta med sig det, att man vet någonting om vilka vi är och vad vi tror på. Och så får man värdera hur vi presenterar statistiken. Och så får man avgöra hur tendensiös den är. Jag skulle säga att den är inte speciellt tendensiös. För det vi berättar är ren fakta om hur svenskarna använder internet. Men vi gör det med syftet att vi vill att fler ska vilja våga använda internet. Så, med den här filmen har jag alltså gått igenom källkritikens fyra kriterier. Och konkret visat hur du kan använda dem. Vi har lektioner, alltså det vill säga det här bygger egentligen på att du ska använda lektionen en introduktion i källkritik. Där kan du jobba ännu mer med att undersöka och ta ställning och använda dina kunskaper om de källkritiska kriterierna. Så gå in på digitala lektioner och testa den lektionen. Vi har en länk här nedanför i beskrivningen. Då kommer du direkt till den lektionen. Och vill du ha nyheter om digitala lektioner och allt vi gör för att stärka elevers digitala kompetens i skolan, då ska du signa upp för vårt nyhetsbrev. Det kan du också göra här nedanför. Det finns en länk direkt till nyhetsbrevet. Och vill du ha fler nyheter på YouTube, glöm inte att börja prenumerera på vår YouTube-kanal. Tack för idag!